använder chokladkaka. Jag har lagt in i kylskåp. Allt vi behöver, troligtvis. Och sen så Linda har det bekvämt. Kuddar. Vad gör ni? Det var mjölk på hela den skinnet. Nej! Hur? Det var mammas mjölk. Nej, det var mammas mjölk. Urgamla traditioner. Och så får vi lägga den där delen lite upp. Mamma, jag vill ju ha mat nu. Eldfienden. Ja, men glöden är bäst. Ja, men det finns ju en fint i glöden. Nej, men du får vänta. Vad gör ni? Kolla på bilden. Kolla ut. Mamma. Mamma. Nej, jag tar det. Perfekt. Jag skulle ha sett det. Bra med kaffefilter. Varsågod. Men vi kan ju göra något. Kan du göra det? Med. Ska du ha nu? Kolla. Oh no. Ska du ha det bröd? Jo. Du förstår, du var den största hamburgaren av alla. Det är groteskt.
perfektion. Sen avslutar jag ett stort. För smaktest. Tummen upp, tummen ner. Mm.